It's the first of the month. Den enda anledningen till att jag sitter här idag med Per-Olof på Per-Olof to Glory-kontot är på grund av detta. Dagligt inloggningen. Alla ni går ut idag. Vi kommer idag få 3x87 paketet. Plus, vad får vi från detta? 20x84. Världen kommer ändras efter detta. Idag är dagen, boys. Idag ska vi packa en spelare som går för minst 1 miljon. Så om ni vill ha billiga coins, gå in på useverbuy.com. Det är den snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidan med över 100-tals bra reviews. Så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare. Så det första vi måste göra är att gå in på SPCS och faktiskt få dagliga inloggningen. Men boys, tack till alla som var inne klockan 00:01 till nyår och kollade på videon, likade videon, kommenterar och allting. Jag uppskattar verkligen det jättemycket, boys. Och så, vad blir mitt mål för 2024? Jag kollar på statistiken och tydligen har vi fått 15 000 prenumeranter förra året. Så detta året så vill jag satsa på att få 75 000 prenumeranter totalt. Så om du inte prenumererar just nu, Noah, gör det. Och tumma upp videon också och kommentera, för det hjälper till med algoritmen och allt sånt, bla bla bla. Vi fick tydligen en standard /3-udshjälte 86+. Det är ingen som bryr sig om Heroes ändå, jag tänker inte göra den. Jag vill bara ha icons och egentligen Team of the Weeks också. För Team of the Week, David Alaba extinct. På grund av att man kan få honom och sen typ göra honom till 93-rated genom Evolutions. Dock så ska det kanske finnas ett nytt sätt att få 93-rated Alaba som inte involverar Team of the Weeken. Vi får kolla på det sen. Men först vad vi fått idag. Okej, uppgraderingspacks är väl ganska nice. Dubbel 85. Är detta bra? Oh, detta är faktiskt... Oh my god. Det där är så bra värde. Nice paket och spelval 80+. Snälla var typ 6 stycken non-rares. Ja, detta gillar pappa. Ja, det gör han. Ja, det är gott. Hey, fidget spinner! Jag tror att vi vill testa och lämna in en ganska stor del av klubben i dessa spelvalen. För vi kommer, det kommer förmodligen hjälpa oss med packlacken senare. Ju fler spelval man öppnar, desto bättre packlack får man till sist. Det måste vara så. Så Squire gick och lämnade in en liten del av klubben, inte stor del alls, på dessa spelvalen. Jag tror att jag lyckades göra typ 6-7 stycken. Det är inte mycket alls. Ja, jag glömde Steffen. In med det också, Steffen. Steffen tror han kommer undan. Han kan inte smita lagens kalla hand. Dessa spelarvalen, det är en bra början. Jag förväntar mig ärligt talat inte få någonting bra ur dessa. Det här är bara för att värma upp för packlacken. Foden, jord, foden, foden, foden. Rizzler. Jag rizzade i så mycket att de glömde att de skulle ge mig en spelare. Kolla, det är för enkelt! Det är Thomas Müller. Vi har Lewandowski, you know, Lewandowski. De var inte ens så dåliga. En walk out typ 8 stycken. Thomas Müller, vet du vad? Bara på grund av din attityd så diskarar jag dig. Men nu så är det dags att gå in till målsättningen och hämta våra dagliga inlogg. Kolla där, det är så vackert. Men jag kan ärligt talat inte tro vilka paket vi får. Vad får vi också? 10 000 spelare 80+. Ni skämmer bort mig. Vi har väl några fler paket här nere. Dagligt vinterspel. Jag skulle spela en match till. Det betyder att vi inte kommer få... Jo, vi missar ett 100 pack. Bara för att jag inte spelar en match till. Men innan jag visar paketen, Evolutions blev precis ännu sjukare. Jag trodde att de redan var i toppen. Det visade sig att det fanns en våning över. Och jag har nu tagit fram 6 stycken Paradise Hotel-kandidater som kan passa in på denna Evolution. Kolla här. Nummer 1, Alex Morgan. Esme Morgan. Om man tar denna oskyldiga kvinnan och kastar in henne i Budding Starlet 1, Crossing Crusader och Crossing Crusader, Left Back och Arba. Så vi har båda två, det är ganska nice. Och sen Pep's Legacy, så blir hon 93-rated. 90 pace, 92 passningar, 84 dribblingar dåligt. Vet du vad, jag gillar inte det. Och det är den kvinnliga Premier League, vi har ingen Manchester City-spelare. Bort med det, Esme! Kandidat nummer 2. Henne tar bara 2 evolutions till att bli samma rating. 91 rating, 86 pace är sådär. Men resten av statsen, 87 passningar, 91 dribblingar, 85 försvar och 73 fysik. Men problem dags. Det är, de spelar Bayern München. Vi har ingen Bayern München-spelare, även om vi har typ 3 stycken Bundesliga-spelare. Tyskland och såklart den tyska kvinnliga ligan. Men detta kortet, alltså Gwyn, är ändå...
Queensley. Vi tar inte henne dock. Kandidat nummer 3. Han är snygg, han är stark och han är inte snabb, men han kan passa och dribbla. Vi har Hickey. Eller menar med en i Budding Starlet 1, Crossing Crusader och Pips Legacy. Han blir 92 rated. Är Hickey, det är typ den högst rated i vårt lag om vi gör honom. 84 pace bara. Det är, alltså det är lågt. Han har 5 star felfot. Men det, liksom det, Brentford och Skottland. Har någon någonsin fötts i Skottland? Jag tror inte det finns på riktigt. Vi skippar honom. Det tredje. Det här är topp 3 alternativen som jag har hittat av alla evolutioner som vi kan göra just nu också. Vi har Luke Shaw. Det är lite läskigt att detta kan bli en centerback. Tack Jesus att han är bara 1,81. Short king. Den näst bästa spelaren hittade är Jordi Alba, musen själv. Vi lämnar in honom i Crossing Crusader. Alla är leftbacks och Pep's Legacy. Så blir han 90 pace, 88 dribblingar, 91 passningar, 91 ratar igen och 81 försvar. Det är bra, det här kortet är actually bra. Och det finns, alltså det här är perfekt vänsterback också. Vad har han? 5 star fel fot. Jag menar alltså, han har crossingen. Han har, he's got the passion, he's got the vision. Han är kort också, så han kommer nog kännas ganska nice som att dribbla med. Kolla, 96 agility. Men vet du vad? Spanien, MLS. Så den bästa evolution jag har hittat just nu som passar in i mitt lag, och jag tror de flesta av eras lag också, Ryan Sessegnon. Lyssna på detta boys. 91 rated, spelar i Premier League och Spurs. Så han länkar till Heung-min Son, som inte har någon kemi i laget just nu. Det här löser alla våra problem. Jag ska vara ärlig med er. Han har 86 pace, 92 passningar, 91 dribblingar. Allt annat spelar ingen roll egentligen, men han har bra shooting också. He's got the vision, he's got the crossing, free kick accuracy, vem bryr sig? Det här är faktiskt, det här är, oh my god. 5 star också. Aj, daddy. Det här är jag, där jag vill köpa en Sessegnon. En Sessegnon, tack. Hur är han minimum price? Nej. Sov inte på den här killen, boys. Ack, jag har den honom. Well, first owner ser ännu bättre ut. Så vi går in på Budding Starlet nummer 1. Men jag tror att, ja, de är exakt samma. Så jag vet inte riktigt vilken vi ska, alltså, I guess att vi bara kan ta vilken som helst. Det är bara konstigt att de har gjort så. Jag tycker att det är konstigt att de har gjort så. Oh my god. Spela 4 matcher, vinn 3 matcher. Spela 2 matcher, vinn 3. Det är 10 matcher bara för detta. Mannen, jag hoppas inte att denna är en lång evolution. Sessegnon kommer vara så sjuk. Vänta, vem är vår nuvarande vänsterback i laget? Zanetti, japp, du kommer inte bli saknad. Så det är dags för oss att börja grinda för att få Sessegnon. Men EA, som ni ser, vi har massa bra paket i butiken. Några av dessa paketen är från Squad Battles Rewards också. Och jag förväntar mig inte jättemycket från dem. För de kommer vara dåliga. Ge mig någon dålig spelare. Oj. Det var inget. 7,5k. Fuck. Luke Shaw. Oh my god, vänta, han måste väl ändå kosta. Om han finns som evolution så måste han, jag tror folk sover ganska mycket på evolutions just nu, boys. Det finns så sjuka spel ni kan få, och Luke Shaw kostar ingenting. Lägg upp honom. Oh, skäm bort mig, daddy. Höger, nej, det där är någon dålig alltså. Jag tror inte det är någon bra. Oh, och Yasarbal. Nej, han är faktiskt bra. Det är ingen double walkout. Vi file kostar han. Inte ens bytbar. Tydligen var han längst bak i paket. Vi får kolla på sen. Men boys, och Yasarbals enda svaghet är att han literally är typ enfotad. Jag tror han har 2 stora felfot. Men han är bra annars, ärligt talat. Väldigt underrated man. Vänta, det är actually ganska sjukt. Boys, var noggrann med paketen ni öppnade. För vinterspelare, om ni skippar paket kan de ligga längst bak. Det är inte alltid att vinterspelarna visas heller. Det där är förmodligen Firmino, så det är nog ingen vinter. Det är nog ingen vintervilla här. Men man borde alltid gå tillbaka längst bak i paket. För kolla, här är också 1000 mynt. Per-Olof från Pepparkakeland. Per-Olof, vi kommer hand i hand. Striker. Oh, let's go, that's class!
Ja, okej, okay, det är inte så roligt längre. Okej, okay, vi har de bra paketen. Vi har de bra paketen kvar. Vi har en draftpalett också. Jag menar, ej, respektabelt, jag gillar draft. Så förmodligen, om vi får en draftpalett gratis från EA, så betyder det att de har gett någon målsättning där vi typ måste vinna massa draftmatcher. Men vi kollar på det sen. För först, 10 sällsynta guldspelare. Den här skippar vi bara. Den här, det, jag visste. Ge mig Neymar, jag vill inte ens ha Neymar. Ge mig någon dålig spelare. Jag vill ha någon dålig spelare här. Tack så mycket för Ben Stiller. Vilket paket tar man ens först? 3 spelare 87 plus eller 2084? Jag tror man tar 2084 först. Per-Olof. Jag menar, får vi guld på framsidan här, då är det något fel på samhället alltså. Då, ärligt talat. För hur är det möjligt? Det är De Jong. Det måste vara en double walkout. Är det inte double? Alltså, för jag kommer gråta om det inte är double walkout. Det är det sämsta jag har sett. 3 walkouts. Av 20 stycken. Nej. Vi kommer inte få någonting bra. Per-Olof, låt mig göra den här resan själv. Jag ska få öppna detta själv, okej. Okay. Det här är min packlack. Per-Olof är washed up nu. Kom igen nu, ge mig bara inte guld. På framsidan så är det lugnt. Inte guld. Kommer det ens öppnas? För jag går nu ärligt talat. Det är Modric. Måste vara, om det inte är typ en vintervilla på baksidan. Modric, jag svär på allting. Eller Lewandowski. Men det är inte så bra. Ska man inte bara lämna in allting i Kylian Mbappe? Jag vill inte göra dessa årsbokslutspelarvalen. De är inte bra. Men dubbel 85, den lockar lite. What are we cooking? Om jag ser guldspel en gång till, jag kommer på riktigt, nej, det är, ja, för det spårar ut på riktigt nu, så det, okej. Okay. Så spelaren bakom måste dock vara över 88, om det inte är en vintervillar. Spoila mig. Det är Alex Morgan. Har hon, vänta, hon har väl vintervillar? Jag svär att hon precis hade vintervillarkort. Men det var dock ett riktigt bra paket, god damn. 2 över 88. Hur mycket kostar en Mbappe play of the month? Jag vet att han är 23 lag. Är crazy för en play of the month för Mbappe. Men om vi lägger in i stort sett hela vår klubb. Förresten, hur mycket kostar Oyarzabal? Var han dyr? Nej. Det blir aldrig fred igen, boys. In med 90 rated. God, den blir fortfarande inte 90. Oh my god, det här laget är galet. Vad är det för pris på Mbappes huvud alltså? Oh. Okej, okay, nej, vi klarar inte Mbappe. Inte ens det dyraste laget kan vi göra. Det är sjukt! Okej, okay, well, jag får se vad jag lämnar in Bernardo Silva i tills nästa video. Jag tror inte, om vi gör en till så kommer vi inte få någonting bra. Så det är inte jättebra. Det är därför jag inte kommer göra det jättebra. Men nej, ärligt talat, vänta, det är faktiskt någon draft på det. Okej, okay, jag måste kolla på vad det är för draftmålsättning. Det är det sista vi kommer göra denna videon, boys. Men tack så jättemycket för att ni kollar på denna videon. Gott nytt år på er. Men för det sista, vad är den? Draft vinterspel. Så vinner vi en draft får vi 5 spelare. Vinner vi 10 drafter, 5 spelare 84 plus. Och sen för att få allting 15 84 plus spelare. Fast det är 3 paket liksom. Är det värt det? Oh my god, vi får Marta David. Han var en SPC, det är sjukt att de ger den. Nej, RIP SPC Göranna. Wow. Men tills nästa video så kommer jag ha vunnit 2 matcher till. Så vi kommer få 3 spel 84 plus. Jag kommer också ha vunnit en Rivals match till. Så vad ger det? Det ger ett 100 go pack. Det fixar vi i nästa video, boys. Tack så mycket för att ni kollade. Jag har varit Skår. Det där var Per-Olof. Hans packlack suger nu, ärligt talat. Han är sämst. Jag tycker av er. Måttligt mycket. Ha det jättebra, Europa. Och hej då.